Vill ditt företag på ett enkelt sätt göra en insats för miljön? En liten men viktig handling ni kan göra är att lägga till Miljötrygg till ert elavtal. Ni får då el från 100% förnybara källor, bidrar till Håll Sverige Rens viktiga arbete och får ta del av energirådgivning så att ni kan minska er elförbrukning. Ni får såklart ett diplom och en digital stämpel så att ni kan visa era kunder att ni är med på resan mot en renare värld. Gör ett miljömedvetet val. Lägg till Miljötrygg.